Tjena allihopa! Välkomna tillbaka till min kanal Stefan Fixar. Idag ska vi klippa gräs. Man kan se här nere att det är väldigt, väldigt långt. Varit borta några dagar. Men tycker man om såna här klipp, glöm inte att ge tummen upp och tryck på prenumerera-knappen för att få se lite mer grejer från mig. Då kör vi! Jag kommer använda denna Ryobi-trimmen med 5 amperes batteri. Oh,
rätt så bra. Det blir bra.
Ja, då har jag även klippt här nere. Se om vi kan se. Så. Klippt och klart. Men nu är det alltså dags att tvätta av utrustningen. Så det får ni hänga med på mig. Så, jag har tvättat och klart, klippt och klart och trimmat och klart. Glöm inte att följa mig nu
syns vi en annan gång. Ha det så bra alla. Glöm inte den också. Tummen upp. Ha det gott. Hej hej.